Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro. Linus, lördag på vårt plan väntar, Färjestad. Först och främst, hur har dagen startat? Lite morgonvärmning här, lite möten och sen ska vi käka lunchen och sen be oss. Mm. Vad har ni pratat om inför kvällen? De har varit ruggigt heta i deras powerplay senaste fem. Här, så det gäller att vi drar ner på utvisningar som vi har gjort det bra senaste tiden här. och sen även gör det bra om vi väl får ett boxplay. Stark seger mot Leksand, viktig såklart också. Vad tar vi med oss från, från torsdagskvällen? Jag tycker ändå att vi tar tillbaka vår hemmaplan lite här. Det en skön känsla i gruppen att ha. Och sen är, gör vi en bra match tycker jag. Jag tycker vi tar över matchen så länge och lider och det är ett starkhetstecken. Vi har varit starka på bortaplan också senaste tiden. Vad, vad är det vi har gjort bra på bortaplan? Jag tycker vi håller det enkelt, spelar efter våra styrkor. Och det gäller att vi bara fortsätter med det här, som är resterande som är kvar. Så det är en bra känsla i gruppen just nu. För egen del av Linus, känns det som att du tagit kliv ju längre säsongen har gått. Hur har det känts där ute? Ja, det känns bra. Jag har fått mer och mer förtroende så länge jag lidit som du säger. Och sen, ja, det känns bra, bara fortsätta. spela med Holm, hur är er kemi där ute? Ja, jag tycker det är bra, vi spelade tillsammans i tidigare lag också. så att Det känns som att det var lite throwback vad vi har gjort tidigare, så att, ja, men det är kul. Cool. Mycket örebroare åker till Karlstad idag också, vad betyder det att ha stödet på bortaplan? Ja, men jättemycket. Det är kul. Det är, är derbykänsla här så att det är svinkul att de stöttar oss med så mycket folk. Härligt Linus. Trevlig resa till Karlstad och kör hårt ikväll. Tack så mycket. Tack så mycket.